Hej. Tjena. Hej. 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 Igen. Igen? Va? Var har ni träffats? Jag tycker jag känner igen nu. Jag har inte träffats. Det är många som säger så. Jag är väl lik. Men du är lik dem kanske. Vem har vi framför oss? Jag heter Hedvig. Jag... Ja, vad ska jag säga mer? Jag... Skönt estetisk fin människa. Märker man lite sådär flummig liksom. Du är lite flum, eller hur? Konstnär. Kära lilla Hedvig, vad tänker du sjunga för oss? Jag tänkte framföra min version av Titanium. Shout it loud, but I can't hear a word you say. I'm talking loud, not saying much. No, I'm bulletproof, nothing to lose. Fire away, fire away. Ricochet, you take your aim. Fire away, fire away. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. You shut me down, but I won't fall. I am titanium. Stone hard, machine gun. Fire at the ones who run. Stone hard, though it's bulletproof glass. You shut me down, but I won't fall. I'm titanium. Jag vet inte om jag talar för de andra, men jag får ett extremt teatralt intryck av det du håller på med nu. Mm. Du försöker göra någon helt egen sorts version av Titanium, so far so good. Men sen hör jag en liten, ganska tunn flickröst som överdriver artikuleringen jättemycket. Jag blir inte duggberörd av det. Det känns bara konstigt. Men då röstar vi då. Det... Ja, du säger ja. Jag säger nej. Han säger nej. Det kommer för hjärtat. Jag... Men jag måste utgå från vad jag sett här. Du vet hur en audition går till vanlig pjäs också. Och det som jag ser... Där på scenen har ingenting att göra med det jag letar efter. Faktiskt är det så, så jag är tvungen att säga nej. Jag är hemskt ledsen. Tack för att du kom. Lycka till på teatern. Det är den där Emma. Och så är du den där. Tack för att ni tog er tid. Tack själv. Roligt.